att vi måste få igång vårt passningsspel. Vi måste vara aggressiva i vårt försvarsspel och sätta dit chanserna när vi får dem. Det är nyckel. Mysigt, spännande. Det ska bli jävligt kul att du startar igång nu, så att det är grymt bra. Ja, det ska bli kul. Hur får ni ut den ni fick ut i första halvlekssiftan? Genom att alla vill vara med bara. Alla vill ha bollen och då blir det ju så. Djurgården är ett bra lag som vill bli bättre än förra året. De hade något tal till nationen igår och så vidare. Så att, det blir en svår natt, men vi ska jobba. Vi har ett jäkligt jobbigt för Djurgården. Jag börjar känna mig jättebra nu. Kroppen börjar ge lite svar i benen. Stäng av det där nu, så vi ska köra här. Ja. Det gör vi faktiskt. Men du touchade den innan. Ja, det gjorde du. Jo, det gjorde du. Det är jävla fult att du försöker. Ja, försöker ändå. Jag släpper ut det. Och sen bara utanför. Det var ju inte. Nej. Okej, efter att baka. De kommer komma hit med inställning att vinna, de kommer komma hit med offensiv tanke, så att det blir en tuff match. Ja, DG smög förra gången. DG. Roppe, han måste väl smyga. Roppe har gjort en tävling typ. Skulle jag välja eller? Ett poäng. Alex räknar. Ja. Framför ingen poäng! Alltid domare. Psykar de lite. Framför! Vem är mest lättpsykad? Nej! Daje kanske. Daje, vad hände? Daje, vad hände? Yes! Kör. Jag vill att du offrar dig, Gers! Han är skoning! Jag vet inte! Nej, jag vill säga det! Vad ska du göra såhär? Ja, men du har fokus. De som vann hade 18 poäng. No max igen. Logbit.